Så. Så där. Från din söderhavsö. Okej. Är du redo, Hannes? Ja. Ja. Då kör vi. Ny dag. Japp. Så det är jag och Hannes idag. Hannes är lite för snuvig och hostig för att gå till förskolan. Ja. Ja, så är det. Ja. Och så jag är hemma med honom. Dessutom så gjorde jag mig illa igår. Aj, när jag har fortfarande ont. Ifrån när jag jagade ut den där lilla kalven ifrån foderhäcken. Så ja, man käkar i pren och kör på ungefär. Men ska du sätta på sångboken, Hannes? Ja, gör det. Så ja, idag så är vi på väg att kolla på en tornsilo. Eller en foderficka, eller vad man nu vill kalla det. Men det är en, ni kommer se, det är en stor rund grej som står på plåt, som står på ben. Jag vet inte riktigt hur lång den är och hur många kubik den är på. Men det ska vi se när vi kommer fram. Jag tror den kommer kunna ta minst 3 ton, hoppas jag. För när man köper bulk, vilket det är så man vill handla foder när man ska köpa värpfoder. Man vill ju köpa i bulk, och då för att kunna få det hemlevererat så krävs att man kan förvara det. Minst 3 ton ska man kunna förvara hemma på gården. Och det måste ju vara hygieniskt, det måste vara säkert och liksom i säkert förvar, så att gnagare och råttor och möss och så inte drar sig dit och börjar starta familjer och kolonisera gården. För jag har hört skräckhistorier om att den här kan vi nog ta ner. Ja, 3 ton måste man kunna ta emot, som sagt. Då beställer man hemleverans. Jag tror det kostar, är det 50 öre per kilo eller något sånt där, som de tar för att blåsa in typ den mängd som man vill ha. Men man måste kunna ha minst 3 ton ta emot då när blåsbilen kommer. Och då blir ju antingen Svenska Foder, Lantmännen, Johan Hansson här i stan, som tydligen har väldigt bra, jag har hört väldigt bra saker om deras värpfoder. Så det skulle ju vara kanon det, om jag kunde hitta något, om man kunde hitta något bra därifrån. Men som sagt, det ligger lite på is just nu, för det är så mycket som ska fixas först innan jag ens kan börja tänka på att beställa de här hönsen. Jag hade ju väldigt ambitiösa planer i början på att jag trodde jag skulle kunna börja nu till hösten. Och sen så när polytunneln kom och jag började gräva lite grann och liksom göra klar markberedningen där, då insåg jag plötsligt att det här kommer vara mycket mer jobb än jag har tänkt mig. Jag måste ju dränera också. Och ja, det blev en otroligt blöt höst och nu är det en blöt vinter. Och jag kan liksom inte fortsätta hålla på där och gräva, utan jag måste vänta tills det hela torkar upp. Och så måste vi få en fodersilo eller liksom, ja, någon slags foderförvaring. En lösning på det. Om det ska vara en sån här tygficka. Eller om det ska vara en i plåt. Vi får se. Vi ska titta på den nu som vi är på väg till. Om den är bra och man kan få den till ett bra pris. Och den funkar. Och inte det är massa att laga på den. Så ja. Vi får se. Förutom det så är det ju den här mobila hönshuset ska jag ju snickra också. Och jag har hittat en vagn, en gammal djurtransport som med jordbruksdrag, som jag skulle kunna hämta och köpa för en billig peng i 5 mil härifrån. Men den måste jag hämta med traktor. Nu ska vi se. Och eftersom traktorn inte är i bästa formen just nu så vill jag inte köra 5 mil dit och 5 mil tillbaks för att hämta något, utan jag avvaktar lite med det. Och sen packeriet måste ju bli klart också. Där jag kan liksom sortera äggen och
hålla på. Så det är mycket som ska på plats. Alltså det är... Och så ska jag köpa in alla inventarier till hönsen, snickra värpreden, snickra sittpinn. Ja, det där tar inte så himla lång tid, men ändå. Man har familj och det övriga liksom jordbruket att ta hand om. Så jag tror inte det är någon bra idé att börja det här till sommaren. Det kommer vara alldeles för stressigt. Och dessutom så har jag, kommer jag ha fullt upp i sommar med att sköta om hömaskinerna och slotten. För vi kommer ha minst lika mycket att göra nästa sommar som i sommar. Plus att jag kanske kommer pressa mycket mera själv. Och så kommer det säkert vara massa maskinhaverier och hit och dit. Så ja, om man skulle lägga på ytterligare en och en halv timmes arbete eller en timmes arbete per dag med att liksom plocka ägg och sköta om hönsen och flytta det runt om nere på åken. Jag tror inte det skulle bli någon lyckad sommar för min del, utan jag har märkt att jag måste ha tålamod med saker och ting. Det har ju tagit oss... Det var 10 år sedan vi hamnade på gården och 5 år sedan vi skrev på vårt eget arrendeavtal. Och jag tycker det är imponerande hur mycket vi har hunnit med på den tiden. Jämför man med andra ställen och andra gårdar och andra som bygger upp så kanske man kan tycka att man har legat på latsidan. Men jag tycker inte man ska tänka så, utan alla har olika förutsättningar. Alla har olika... Ja, livet ser ut på olika sätt för alla liksom. Och särskilt det här med att ha familj och försöka driva någonting vid sidan om ett ordinarie jobb. Då får man räkna med att det är liksom, man kryper fram i princip. Och det blir ju bra i slutändan, bara man kan hålla huvudet ovanför vattenytan tillräckligt länge. Det som är bra med det är ju att man investerar ganska långsamt. Allt eftersom företaget och liksom cashflow tillåter en så kan man ju faktiskt investera med pengar man har liksom i kontant och inte behöva skuldsätta sig. Och det är ju en av de här sakerna som jag tycker känns viktig, att kunna hålla lånen på en rimlig nivå. För jag minns verkligen hur det var i början när jag hade lån på traktorn på 3-4 000 i månaden. Jag hade återbetalning till banken som låg på 3 500. Och så hade jag lånat pengar ifrån kompisar för att klara av liksom vissa investeringar och så. Så det var tufft. Då var det ju liksom 8 000 typ i månaden som bara gick rakt ut. Och nu är det ju mycket lätt. Nu har det ju lättat otroligt mycket på den fronten. Så kan man bygga upp någonting långsamt, långsiktigt. Ta det lite piano, snigelfart. Jag tror det är en bra väg att gå faktiskt. Ja, lite om det i alla fall. Nu är vi snart framme här så vi ska hålla utkik för var den ligger. Den ligger här längs med vägen någonstans. Där är den, Hannes. Ja, här har vi den. Den var ju lite... Ja. Okej, vill du komma ut? Nej. Den där, Hannes. Var är du? Där, vill du bära den? Ska jag ta den? Läget, du kan ta den så. Här har vi den. Nu ska vi se. Den har liksom växt in här i buskaget. Den har legat här bra många år. Visst ja, det var en grej på den här som kan gå på plåt som jag märkte här. Kolla. Här var det en liten buckla. Ja, den där kan man säkert fixa till från insidan, tänker jag. För den är ju ihopskruvad här. Det är ju olika, 1, 2, 3 olika. De ser inte allt för genrostade ut, de här. Oj, Hannes, vänta. Man måste göra så här, älskling. Så först den.
Har jag nycklarna nu? Ja, det har jag. Mm. Upp till. Ja, precis. Man ser ju lite bucklan här inifrån. Ja. Det är svårt att se något, men jag tror inte det ligger så mycket vatten här inne. Men precis, här är väl hålet där man blåser in det ifrån. Här har vi något rör, vet du tusen. Det ser ju rätt så schysst ut. Den är inte, jag ser inte att den är skadad eller böjd på något sätt. Ja, Hannes, du kan komma runt här. Ja. Så 80 hög med ställning, eller ja, fötterna som de står på då. Och 1,5 gånger 1,5 här nere. Kan jag titta lite. Ja, där åkte mjölkbilen. Ska hämta mjölk i Stabby. Men vi tittar lite mer här. Så här sitter ju, ja. Jag tror man, här får man kanske svetsa till en förstärkning bara. Men annars så... Mm, jag tror den här blir... Allt verkar ju sitta ihop. Lite svårt att se här. Aj! Så man räknar bara, vi kan göra så här. Så man räknar bara den här delen mellan där och där. Den är 3 meter och sen är den 2 meter i diameter. Ja, men så bra. Då kan vi räkna ut hur många kubik den tar och så kan vi se hur många ton den tar. Det här var bra. Det ser absolut intressant ut tycker jag. Så ja, nu går vi en promenad. Ja. Så efter att ha pratat lite med Kalle, bonden i Värmland också. Han hjälpte mig få lite en idé vad man ska buda på en sån där. Och ja, för det första så hittade jag inga blåsrör eller blåsledningar till den där. Så det måste man ju köpa i till. Och så var det ju lite meck med att liksom reparera den här lilla bucklan. Och ja, lite små saker här och där, men jag la ett bud för kanske en timme sedan och säljaren gick med på det. Hon blev nöjd med det priset, så nu har vi en plåtsilo här plötsligt. Så det är ju kalas verkligen, det är jättebra. Så då gäller det bara att frakta hit den på något sätt. Antingen plockar jag ner den och försöker ta den på släp. Eller någon kärra med traktorn, det är inte så himla långt. Ja, man kan ju anlita någon firma med en kran och lyfta hela grejen och bara liksom få det gjort för under, jag tror 1500 spänn kanske. En sån där transport skulle ta, så vi får se. Vi får se vad det leder till, men toppen. Nu har vi en plåtsilo. Check. Jag behöver egentligen 2. En för värpfoder, koncentrat, färdigfoder. Och en annan för liksom vete och havre. Jag tror framförallt vete kommer ju man vilja blanda ut det där med. Så ja, 1 av 2 har vi i alla fall. Det är ett steg på vägen. Så jag tror jag släcker ner nu här och säger tack och godnatt. Och tack för att du har tittat på filmen. Och ja, hoppas vi ses i nästa. Sköt om dig och kämpa på och lycka till. Så ses vi. Ha det bra så länge. Hej!